Med över 600 miljoner klick på YouTube var de en av världens mest populära humorgrupper under 2013 och 2014. Nästa helg intar de Globen med sin Expensive Jacket Tour. Men innan dess ska de gästa Melodifestivalfinalen nu på lördag. Ja, nu är de här ända från vårt älskade grannland i väst. Norges svar på Filip och Fredrik fast med talang. Välkomna hit, Ylvis! Tusen hjärtligt tack. Det var den bästa intervjun någon gång. Tack. Välkomna hit alltså. Bård och Vegard heter ni. Ja. Har vi pratat om lite här. Hur mår ni? Vi har det kämpefint. Vi har det fint. Vi har varit i Sverige hela dag. Det är sol. Vi gör press. Det är typ bra. Var det där ditt sätt? Snackar du svenska nu eller var det norska? Nej, jag ska snacka norsk. Vi hatar ju när folk kommer från Sverige till Norge och snackar svorsk. Så därför ska vi pröva att snacka norsk hela tiden. Så nu pratar fastän ni det norsk? är ju lite... Man får Försvenskat lite. Ja, man vill ju gärna prata lite svenska. Så Men ni, det ska vi la vara med. ni kom alltså till Stockholm idag? Ja. eller? Mm. Med fly. 08:40 från Oslo. Ja, men det är bra. Ni behöver inte berätta vilket flygbolag ni kommer hit med. Okej. Jag behöver inte berätta mer om det. Okej. Ja. Ni ska vara med i Melodifestivalen nu på lördag. Ja. Vad kan vi förvänta oss av det? För den som tittar. Nej, konceptet är ju att det är många sånger som konkurrerar samman och så väljer man en och sända till Eurovision Song Contest. Och vi har fått veta att vi bara ska vara mellanökt. Vi trodde vi skulle vara med och konkurrera, men okej. Ja, men för jag läste det att ni trodde att ni skulle liksom vara med och tävla. Ja, måste det kännas... hade ju varit the shit. Då kunde vi ha vunnit och så kunde vi representerat Sverige i, här nere, Japan. Österrike. Men inte mer som en ära att få vara mellanakt, för då kan ju liksom, det kan inte gå dåligt, förstår ni vad jag menar? Jo. Även om ni är jättedåliga och inte får några röster så är det men liksom... idag i taxin och så satt vi och snackat med taxichauffören och så sa hon, när ska ni spela? Så sa vi mellanakt. När de andra käkar. Är det sant? Jag tror inte på det. Ja, men det är, Nästan i alla fall. så det är ju en slags katastrof. Men okej, vi ska göra det bästa utav det. Men hallå, hur gillar ni Eurovision? Ja, vi har... Jag må innom det att de sista åren har jag fallit lite av. Nu förstod jag inte vad jag sa. De sista åren då har jag drabbat av. lite bakom. Ramlat av vadå? Eurovision Men- Du har inte vagnen. följt det så mycket Nej, senaste inte åren. följt det Nej. så mycket. Jaha, så du gjorde det tidigare? Ja, sån 20-0. tidlig 2000 det har jag lite koll på. Får man Men fråga, han fiolkillen måste... Fiolkillen, ja. vad heter han nu än? Alexander Rybak. Just det. Ja. Får jag bara fråga hur gamla ni är? Får man ställa sådana frågor? Ja. Ja. Du kan begynna du, Bård. Ja, hej. Bård Ylvisåker, född i 1982. Alltså är jag 33 år den 21 mars. Ja, snart. Ja, Det är samma dag som Globen. samma dag som Globen. Ja. Väder. Oh my god. Och Ja, mitt namn är Vegard Ylvisåker, den lite äldre broren. Lite mer chubby. Lite chubby. Och född i 1979. Alltså 35. okej, så ni gillade Eurovision mer när ni var yngre och sen så slutade ni Ja, men göra- nu, alltså, det har bara inte blivit så mycket tid till att följa det. Nej. Alltså, Melodifestivalen i Norge är en lite annan grej. I Norge är det mer skit än i Sverige. I Sverige är det en stor happening. I Norge har det varit traditionellt sett ganska dåligt. Men de senare 3-4 år så har det blivit lite mer som populärmusik i det som heter Grand Prix, ser vi i Norge. Melodifestivalen. Men nu har det begynt att tappa sig lite igen. Ja. Men hörni, Melodifestivalen är egentligen vad kan jag säga, en försmak på lite. vad som komma skall. För ni pratar ju om Globen ska ni inta. Ja, det som Nästa. komma skall är ju att vi... Men ni ska väl berätta mer om det senare? Okej, kul. Ja, för Sorry. vi ska lyssna på The Fox. Vad vill ni säga någonting om The Fox? Nej, det är en sång om en räv. Ja. Är det det enda? Ni har det- kanske sagt tillräckligt om det. Jag tror ni har Många- hört den, ni ja. som lyssnar. Den Vi är kör. helt okej. Ja. Det där var Ylvis med The Fox. Du lyssnar på Metropol 93,8. Vi har alltså med oss norska humor, vad ska man kalla det, fenomenet, gruppen Ylvis i studion. Bård och Vegard, ni är här med oss. Hörrni, vi pratade förut innan ni kom om våren. Om att den här tiden på året är en sån här tid då man vet inte riktigt, ska man fortsätta med dunjackan?
eller ska man, är det du en sån eller? Nei, ja, det der har jeg snakket mye om i det siste. Okej, eller ska Och jag har man den- köra den snygga vårjackan som egentligen kanske är lite för tunn? Men snygga dunjackan då? Ska vi glemme den? Den finns ju inte enligt den oss. finns ju. Anna säger att det inte finns snygga Jo, en vinterkläder. det är ju- Canadian Goose. Har ikke du en har ikke Det finns du många en... andra Det finns jackor. jättemånga andra märken också. Jørgen, han er min Canadian Å ja. Men du har ikke lov, det er Sverige. Du har ikke lov å si sånne merker og sånt. Det er så strenge på det. Det der er litt sånn Sverige, litt Pyongyang. sånn Nord-Korea på det der greiene der. I Norge, Det är inte- I Norge kan du Det si är alt så här mulig. Det finns jättemånga olika märken. Hur som Ja, helst, det är sant. men ni har ju samma typ av problem som vi har. Alltså Ja, att när ni har samma slags väder i alla fall. Liksom. Vi har bad våra lyssnare höra av sig. Någon som skriver så här, vi sa, vilket team är ni? Är ni team det ena eller det andra? Svettas in eller frysa in våren? Både och, omöjligt att veta. Ena dagen klär man av sig, fryser ihjäl, nästa har man tjocka kläder och smälter ner. Helt klart. Jeg tar på meg sånn, hva heter det? Ullstillongs heter det i Norge. Brallor, bara långa brallor, ullbyxor. Ull! Ja, Inte det jättevarmt? Det Jättevarmt tar jeg ju. på meg i august, og så går jeg med det til mars. For jeg er kald. Men det er psykopatisk. Ja, det för känns jag är lite alltid så. kall. Ja, okej. Men jeg har en liten oppfinnelse som jeg holder på å jobbe med, og det er nemlig en jakke som man kan blåse opp og suge ut luften av. For det er jo luften som isolerer. Så når det blir kaldt, så blåser den opp, så blir den full av luft. Varm och god jacka det här, kavaj. Och så, oj, nu kommer solen fram. Så bara... Men då måste jag bara fråga, ruttnar inte du på samma jacka? För att jag tröttnar, alltså när vintern är slut då vill jag kasta den där vinterjackan någonstans och inte se den förrän nästa år. Ja, men vi er menn på 30 år. Altså. Ja. Nei, vi vil jo ha en neoprendrakt så vi kan ha. Funktionalitet. Vi går vidare. Ja, Vi vill men gå i jag tänker- våtdrakt. Till de som har lyckats missa er, vilket jag inte kan förstå för det har varit en otrolig liksom, Ylvis-våg senaste året, så kan man ju minst sagt säga att ni har haft ett väldigt framgångsrikt år. Ni släppte The Fox som broke the internet med 500 miljoner, Broke it down. nästan 500 miljoner views på YouTube. Det är helt sjukt. Ni har hunnit gästa Ellen DeGeneres, Jimmy Fallon och jag liksom undrar lite, hur har era egon alltså hanterat det här helt ärligt? Det har jo påvirket både meg og min familie i negativ retning, vil jeg si. Vi har blitt noen... Jeg fikk nettopp en melding fra min kone. Kone, Ja, altså min fru. Men det vet ju till och med... ja, men förlåt, jag vill bara förtydliga. Ja, det är bra. Kone. Så går det bra? Blir det noe suksess? Det er det eneste vi tenker på. Ja. Sånn er vi blitt. Det är succé. Ja, eller du menar liksom att ingenting. ribban har blivit, alltså vad kallas det för? Den här- Otroligt högt. Otroligt hög. Högre Alltså, nivå. är man inte bäst så typ spelar det ingen roll, eller? Nei, det er seriøst, så... Ja, men vi hadde jo holdt på i 13 år, så vår ego er jo allerede, det er jo kjørt, liksom. Det var jo kjørt når vi var 25, så var vi allerede usympatiske og arrogante, så nå, Men är ni osympatiska? Nei, jeg vet, det er jo vanskelig å kommentere det. Det er så på egne vanskelig for vegne. oss å si. Ja, men uppfattas ni som det av er omgivning? Är det något som till Ja, det är exempel din vanskligt fru, för brukar oss. hon säga det ibland? Gud vad du är Ja, osympatisk. men det skal gjør ikke jo helt- alle fruer. Nei, vi skal ikke høre på Det er hva for Vegard sin sant. fru sier. Nei. Det- Hörrni, Vi prøver så godt vi kan å være Ja. ja, hyggelig. jag är intresserad av det här med framförallt Ellen DeGeneres. Alltså, vad var det roligaste med att vara där? Hos Ja, henne? vi hadde en sånn liten peptalk før selve programmet, da vi kom inn i garderoben til omkledningsrommet til Ellen. Og så skulle vi snakke igjennom, og sånn, så hun var veldig entusiastisk, og alt var fint. Men hun hadde sykt høy musikk på. Det gikk noe sånn Litt her sånn spa-musikk. munkespa-musikk. Sånn at altså, det var rolig musikk, men kjempehøy, så vi måtte sitte sånn all right, so yeah! Snakke høyt over spa-musikk. Det var veldig mye sånn lys og mye sånn røkelse. røkelse. Men det känns väl, är inte liksom Ellen, inte allt ett steg ner nu? For en kvinne er det sikkert det. Nej, men jag tänker för er att ni har fått gästa liksom Ellen och Jimmy Fallon. Alltså så här, vad är nästa steg? Det finns ju ingenting Jo, som är men större. det er det som er så fint. Det finnes så mange steg fordi at et steg ned kan jo også være et steg opp hvis det er liksom hvis man gjør hvis man kommer på et helt absurd talkshow i Hong Kong Ja. som har så er jo det for oss i humorverden et steg opp. Altså Ja. å gjøre liksom Ellen DeGeneres og Jimmy Fallon er jo fantastisk stort, men det er også liksom det begynner å nærme seg noe som vi egentlig som er litt sånn. Altså, vi er jo ikke popartister. Nej. Så for oss, vi har jo vært på et Good Morning Show i Bishkek, hovedstaden i Kirgisistan. Det var jo for oss en fantastisk opplevelse, og
För att det var så himla konstigt. Ja, det var helt helt spesielt, sant. Så det å få gjøre mangfoldet, det er jo det som er virkelig stort. Det er noe for oss, med da. når du sitter utenfor, så sier de Ylvis! Så kommer det inn, så skjønner du ingenting. Det er jo helt fantastisk. Men la det være sagt, fantastisk for oss å være på Jimmy Fallon. Altså, For alle. Absolut. Jag tänkte på det där du sa, Bård, med att ni inte är popstjärnor. Och det är liksom en sak som jag tycker är så fantastisk med er, att det är väldigt svårt att så här, sätta in er i ett fack, för ni gör så mycket. Hur beskriver ni själva liksom vad ni är? Om ni liksom är på era barns skola och dagis, så är det så här, pappadagen, vad jobbar liksom lilla pappa med? Vad skulle ni säga då? Nei, men nå i Norge har det blitt sånn at jeg tror mine barn sier at jeg jobber med TV. Altså, vi har et talkshow. Det er jo en ganske sånn, det kan man forstå. Da er man liksom TV-host. Men utover det så er det jo masse spesielt vi gjør, liksom, som er litt vanskelig å forklare på pappadagen. Ja, jeg har aldri hatt pappadag. Nei, vi er alltid i utlandet når det er pappadag. Ja, vi er alltid i Sverige. Det er pappadag i dag. Mamma får gå på pappadagen. Ja, mammadag, vad säger det? Hörni, ni ska dra iväg alldeles snart. Vi ska få behålla er en liten stund till. Och innan det ska vi lyssna på en till låt. Vill du presentera den? Ja, men det här låten är fantastisk. Det var den första låten jag hörde med Ylvis. Den heter Stonehenge och det var min pojkvän som visade den för mig och jag bröt ihop av skratt och jag visade den för alla jag kände och den heter Stonehenge. Varsågoda. Ylvis Stonehenge är i Metropol 93,8. Klockan är snart 3. De är med oss här i studion, Bård och Vegard. Jag känner hela tiden att jag tänker att jag uttalar ert namn fel, men jag gör det perfekt. Bård och Vegard. Ja, det är perfekt. Det känns som att det är perfekt. Hörrni, vi har pratat om Melodifestivalen. Ni har ju något kanske lite, skulle man kunna säga, fetare för er del på gång nästa helg i Globen. Ja, altså, nå skal ikke vi disse Melodifestivalen. Nej, men det här är ju mer er, bara Ja, er. helt klart. Ja. Det är Kan ni- absolut. Berätta. Det är en konsert i Globen med oss, av oss. Vi håller på i cirka 1 time og 30 minutter og spiller vår musikk og gjør masse, hva skal vi si? Vi gjør det vi har Mest lyst til. Det vi vill i 1,5 timme. Man vet inte riktigt Og vad det det er är. humor. Det er humor. Det är humor. Så det är en konsert, en arena-gig. Ja. Har ni varit här och kört på det här sättet förut? Vi har Nei. aldri gjort noen ting i Dette var Sverige. første 2 gigger. Vi begynner med Friends Arena, og så tar vi Globen. Og sannsynligvis etter det så får du aldri mer høre fra oss. Antageligvis noen ganger. ender vi opp på den røde tuppen, galna tuppen i Säffle. I Säffle. Vi kunne varit någon. Vi bara gjorde lite fel. Ja, men jag tänkte på, den heter ju Expensive Jacket Tour, Ja. eller hur? Det är ju ett namn, det är ju både tydligt på så sätt att man förstår att man kommer få se mycket dyra jackor. Takk. Ja. Ja, jag undrar liksom, hur stor är jackbudgeten? Cirka. Sikkert ganske lite i forhold til Kanye West. Ja, Kanye har nok Det säger i och för sig inte jättemycket. Nej. Nei, det er sant det. Jeg vil si at det er på størrelse med barna til Kanye West sitt jakkebudsjett. Ja. Nei, Nei, mindre men enn det. jakkebudsjettet Kanye og Men de får jo alt gratis. Nei, de men får alt altså, det gratis. er jo bare at vi har vanligvis så har vi jo ingen jakker. Så liksom bare å ha én jakke var jo et steg opp for oss. Men det blir Ja, flere expensive. jakker. Ja, det blir- Altså. Jag förstår inte det här alls. Vadå Og du inte? forstår ingenting? Altså, Nej. We're talking about jackets. Det är inte att jag inte förstår norska, men jag fattar Nej. inte vad ni snackar om. Vadå Altså, en jacka? konserten, turnén heter The Expensive Ja, Jacket det förstår jag. Tour. Ja. Og det Betyder er det da at man fordi har- at vi har mange jakker på Coola oss. Lite jackor. coola, lite grymma jakker. Kan inte Kavajer. ni fortsätta den här intervjun med att bara prata svenska? Ja, men det är kul. Ja, det är bra. Vi tycker, då känner vi oss som sådana som kommer till Norge och pratar norska. Och sen så tänker man bara, vad fan gör du egentligen? Varför pratar du sådär? Kan du inte bara prata svenska? Det gillar ju vi. Så nu tänker vi att ni gillar när vi pratar norska. Fast ni inte förstår oss. Men de gör inte det. Det gör ni inte. Och ni vet du Men varför då ni inte förstår det ju förstår du. oss? Därför att ni inte har sån här barn-tv från Norge. Fast det har vi.
Vi är svenskar. Hej farbror Frej, hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta här, farbror Frej tar fram ett litet finger och nu ska ni höra vad ni med detta lilla finger kan göra. Stopp den rumpan och ut och kör. Så har du gjort ett avgasrör. Hej det är nu. Det här är faktiskt ingenting som går längre. Men typ när, du har väl inte sett det här? Nej, jag är för det. Nej. Men när jag var liten så... Ja. Vi sänner det fortsatt i Norge. Det går på repeat. Detta går hela tiden i Gör Norge. det? Ja, Är det sant? Nej, det... Har ni kanske har 5 myror i fler än 4 elefanter eller vad det heter det där också? 5 myror, 4 elefanter, nej. Okej. Hur som haver. Vad kul, då kan man alltså se er nästa vecka ifall man vill göra det. Visst du har det. Vill du komma? Får jag komma? Svar, nej, du må betala, men svar helt ärligt. Visst, du må betala. Jo, men detta är väl en slags Jag skulle aldrig... Jag skulle aldrig inte betala. Nej, sant? Nej, sant. You're not that kind of girl. Nej, you exakt. can buy me. Nej, exakt. Ja. Not for sale. Okej, men Nora. Ska du gå, Anna? Ska du gå? Nej, men alltså jag vill. Men jag visste inte om att det var exakt datum. Nu inser jag att jag sa innan att jag var Ylvis största fan i Sverige och nu raserar den här bilden för att jag inte visste. Köpt biljetter, men det är klart jag vill gå. Jag älskar Men du er. ska, vad är det du ska? Varför kan du inte gå? Du menar att du vill ha en ursäkt på varför jag inte kan? Hon ska äta middag med sina svärföräldrar. Jag ska äta middag med mina svärföräldrar och detta är gå liksom på ski. Detta lägger föring på vår karriär i Sverige. Så vår största fan ska hellre gå på ski. You gotta see this show. It's awesome. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kom hit. Tack för att vi fick komma här. Vegard och Bård. Jag måste säga det igen. Vegard och Bård, Bård och Vegard. Ja. Fantastisk plattform. Lycka till på lördag och med allt som ni har framför er. Tack. Metropol 93,8. Vi älskar Stockholm. Metropol.